Och myndigheterna kanske skulle lyssna mer på mig och förstå att hon blir trött av det här. Kan vi hjälpa henne på något vis? Om någon hade lyssnat, då hade livet varit mycket enklare för mig. Jenny och Birgitta Undin har just tagits ut på andra sidan efter en flera år lång kamp mot olika myndigheter. Fast egentligen är kampen inte över. En rättsprocess mot Försäkringskassan pågår ännu. Jenny har Asperger, svår migrän och en motorisk funktionsnedsättning. Hon har en universitetsexamen i spanska. Den krävde en enorm arbetsinsats. Hennes studier tog nästan dubbelt så lång tid som i normal takt. Till sist blev Jenny utmattad och delvis sjukskriven. Det första jag sa till Jenny är att för 17, ta inga studielån. För jag såg framför mig en tjej som kanske inte skulle palla med hela det trycket som är på ett universitet. Efter examen försökte Jenny få hjälp av Arbetsförmedlingen för att hitta ett jobb som passar henne och som hon klarar av. Men hon behövde en särskild lotsning in på arbetsmarknaden och den kunde Arbetsförmedlingen inte erbjuda. När Jenny då ansökte om att få förlängd aktivitetsersättning från Försäkringskassan blev det avslag. Hennes studier ansågs vara ett tecken på att Jenny hade full arbetsförmåga. Jag har ju försökt att säga så här till Försäkringskassan att jag tog ju hand om det mesta under tiden Jenny till exempel läste. Därför att jag visste att skulle jag börja kräva att hon skulle sköta allting med planering av mat och hur man städar och tvätt och alltihopa samtidigt som hon pluggade. Och då pluggade hon ju halvtid. Då skulle det ha blivit kaos. Då skulle det ha blivit kaos för oss båda. Det fungerade inte. Det mamma då hjälpte mig med, det var att städa, det var att tvätta, det var att laga mat och planera hela vardagen. Och jag hade verkligen aldrig orkat med de här studierna om det inte var för mamma. Så det är mamma som har gjort det mesta av jobbet kan man säga. Hon kan ingen spanska, men däremot kan hon verkligen. Hon kan verkligen veta hur man, du vet hur du stöttade mig på bästa sätt. Du visste hur du skulle få mig att må bättre ibland när jag var ledsen. Du visste hur jag skulle få ha det lugnt. Du visste hur du skulle göra för att jag skulle vara trygg och känna att vardagen gick ihop. Och det gjorde du ju där. Tänk på det där i knäet. Under långa perioder har Jenny levt på mycket låg inkomst, ibland ingen alls. Då är det mamma som fått gå in och betala. Hon har betalat hyra, hon har betalat försäkringar, hon har betalat mat när det har behövt. Alltså verkligen allt. Det har varit en stor hjälp för Jenny, men samtidigt har just det, att Birgitta har försörjt henne och även haft en barnförsäkring för Jenny, skapat andra problem. Som att kommunen bedömer att Jenny inte har rätt till försörjningsstöd. Det som jag retar mig det är att när man pratar med handläggarna på försörjningsstöd och Jenny verkligen förklarar hur länge jag har försörjt henne, att till slut så måste Jenny betala mig för att det blir ohållbart. Jag tycker i alla fall att man ska inte hamna ens i den situationen att man ska måste gå till försörjningsstöd för att man har funktionsnedsättningar. Nej. Jag tycker att man ska inte hamna där. Men sen ska man inte heller vara beroende av sina föräldrar. Nej. Någonstans måste det finnas lite rim och reson på hur man ska överleva. Ja. Under en period var Jenny på daglig verksamhet. Där får deltagarna vanligtvis en symbolisk ersättning från kommunen. Men det är ingen lön. De flesta får istället sin försörjning på annat sätt, till exempel genom Försäkringskassan. Men alla beviljas inte det. På den dagliga verksamheten tjänade jag 7 kronor i timmen. Och det här var halvtid. Så jag fick ut ungefär 500 kronor i månaden, typ godispengar. Det kunde jag inte betala hyra med. Eller elräkning, eller försäkring, eller mat, eller busskort. Så det var helt ohållbart.
Alltså till slut så tänkte jag såhär, nej, jag vill inte vara kvar på daglig verksamhet. Det här är för liksom låg nivå för mig. Det känns inte bra. Det känns som att de som verkligen behöver den dagliga verksamheten ska få vara här. Jag ska inte ta pengar från kommunen för att jobba där. Jag vill ha ett riktigt jobb. Det har jag alltid velat. Jag vill jobba, jag vill kunna jobba för mig själv. Men jag behöver lite ekonomiskt stöd eller någon anpassning för att jag ska klara det. Jenny kan ju inte komma in på vilken arbetsplats som helst och bara fungera. För många saker tar mycket längre tid för henne att göra det. Och det är för hennes hjärna, alltså hur hon fungerar. Min funktionsvariation sitter i min hjärna. Jag har något fel, någonting som är trasigt här inne. Inte trasigt så att jag är knäpp, men trasigt så att jag blir långsammare, så att jag blir annorlunda i mitt sätt att vara. Att kommunicera med myndigheter kräver många timmars arbete. Jenny känner sig ofta missförstådd. Hon måste bevisa sin funktionsnedsättning. Och mycket tid går åt till att beskriva, förklara och hela tiden lyfta fram det hon inte klarar. Jag vinklar ju inte heller, för jag tar ju liksom alla mina svårigheter och trycker ner i en burk och skickar den till Försäkringskassan ungefär. Det är ju tragiskt, det är riktigt tragiskt. Man blir ju väldigt ledsen, men man kan aldrig fokusera på mina styrkor. Det känns jättejobbigt, men samtidigt är det så det funkar. Och det är klart att jag vet mina styrkor ändå. Alltså, det är ju det som håller mig över vattenytan. Jag vet inte var jag får all kraft ifrån. Jag orkar egentligen inte, jag blir gråtfärdig nu. Nu har Jenny ett halvtidsjobb som är anpassat för henne. Det är en lönebidragsanställning som hon själv har lyckats ordna. Fortfarande pågår processen mot Försäkringskassan där de fått anlita en advokat som hjälper dem. Jenny och Birgitta beskriver hur alla instanser de har varit i kontakt med är som isolerade öar där ingen har helhetsansvar. De man möter, myndigheter, även läkare, de träffar ju Jenny så kort tid. Och det man säger till dem, det är ju liksom den erfarenheten jag har levt med henne. Jag vet hur hon fungerar, och så känns det som att vad än jag säger så lyssnar man inte. Man lyssnar inte på det. Man lyssnar på sina, jag vet inte, regler eller ja, vad de nu har för mallar att följa. Ingen förstår hur det är. Det behövs verkligen ses över det där så att inte liksom folk går under.